Då ska vi se. Då ska jag titta på topptriangelsatsen. Och med hjälp av den här topptriangelsatsen så ska jag visa att den här sträckan, alltså den höjden, är dubbelt så stor som den höjden. Sådär. Och vad säger då topptriangelsatsen? Jo, den säger följande då, att den här sträckan förhåller sig till den sträckan på samma sätt som den sträckan i den lilla triangeln förhåller sig till den sträckan i den stora triangeln. Och jag vet att den här topptriangelsatsen kan man använda eftersom alla vinklar är lika stora. Den här vinkeln finns ju både i den lilla triangeln och i den stora triangeln. Om den vinkeln är 90 så är den också 90. Om den är 90 så är den 90. Sådär, så alla vinklar är lika stora. Så då skriver jag att topptriangelsatsen ger. Och då börjar jag med den här sökta stora H. Så den sträckan, stora H, förhåller sig till den här motsvarande sträckan i den lilla triangeln som är betecknad lilla H på samma sätt som den här sträckan i den stora triangeln som är 2R förhåller sig till den sträckan där som är R. Så, och nu multiplicerar jag med H på båda sidor så får jag att H är lika med 2 stycken R gånger H genom R. Och det där R och det R går att förenkla bort. Så då får jag att H är lika med 2 stycken H. Och det var ju det som jag skulle visa. Så skriver jag vilket skulle visas.